Tjena, Pontus här och välkommen till Smash 24. Och med mig här i studion så har jag Jonathan och Isabel. Hej. Hej. Under några veckor nu så pratar vi om att vara efterföljare till Jesus. Och när man följer efter någon och vill försöka bli lik den personen man följer, då kallas man ibland för att vara en efterföljare. Och vi som vill följa Jesus och ha honom i vårt liv, vi kallas för Jesus efterföljare. I en bok i Bibeln som heter Lukas evangeliet kan man läsa om Jesus och hans 12 lärjungar. Det står att de gick från stad till stad och från by till by och berättade för människorna om Gud. Jesus hade också med sig några andra efterföljare. Maria, som kom från Magdala, var en av kvinnorna som var med. Hon hade börjat följa Jesus efter att han hade botat henne. Hon och hennes vänner hjälpte Jesus och lärjungarna på olika sätt. Hon levde ett generöst liv och delade med sig av det hon hade och kunde. När Jesus levde här på jorden så var hans största uppdrag att berätta för människorna runt omkring honom om Gud. Han vill också berätta om Guds kärlek för människorna runt omkring honom. Men han gjorde också mycket annat för att visa om Guds kärlek. Han hjälpte människor på flera olika sätt. Han botade sjuka så att de blev friska. Han tröstade de som var ledsna. Precis. Och han såg någonting gott i varje människa. Och han mötte dem i situationen där de var i. Han umgicks till och med människorna som andra såg ner på och som alla andra inte gillade. De umgicks Jesus med. Så vad betyder det här för oss idag om vi vill vara efterföljare till Jesus? Först och främst så är det faktiskt enkelt att ta emot Jesus. Man behöver bara öppna sitt hjärta till honom och säga till honom att man vill följa honom. Och vi behöver inte ens vara perfekta själva för att få följa honom. Och sen, när man har sagt sitt ja, så börjar man lära känna Jesus ju mer man umgås med honom. Och försöker sedan att leva sitt liv som Jesus gjorde själv. Så då ska vi berätta för andra om Gud. Precis! Kolla här! Visste du att du kan få vara en bro till tro för någon annan? Och vad betyder det då, kanske du undrar? Jo, kolla här. En bros uppgift är att leda någon eller något över ett hinder. Och du kan få vara med och leda en person till Jesus. Hur kan man göra det då? Här ska du få 3 bra tips. I ordet bro finns 3 bokstäver. Bokstaven B står för bön. Ett sätt att få bli en broperson är att börja be för någon. Skriv upp namnen på några personer som du skulle vilja fick lära känna Jesus och att du får chansen att bjuda med dem till kyrkan när allt är som vanligt igen. Andra bokstaven i bro är R. Bokstaven R står för relationer. Ja, men det är ju kanske ett väldigt vuxet ord och egentligen kan man säga kompis istället. Vi behöver visa de här personerna att vi tycker om dem och att vi bryr oss om dem. Fundera på hur du kan bli en bättre kompis för dina personer på din lista. Sista tipset börjar på bokstaven O. O står för ord och tipset från oss till er är att använda er av ord. Alltså vi behöver också berätta om Jesus och verkligen bjuda med dem till kyrkan och lära oss att använda ord som beskriver vem Jesus är. I Bibeln kan vi på flera ställen läsa om hur Jesus säger till oss att vi ska berätta för andra om honom och dela med oss av vår tro. Alla människor behöver få chansen att lära känna Jesus. Och för att det ska hända behöver vi vara många som delar med oss. Vi kan få vara en bro som leder en annan person till Jesus. Så vi kan alltså vara broar? Precis! Gå ut och var en bro. Be för dina vänner. Visa kärlek till dem på olika sätt. Och berätta för dem om Jesus. I Bibeln så kan vi läsa om några egenskaper som Paulus pratar om. Och de kallas ju för andens frukter. Man kan säga att det är goda egenskaper som växer i oss ju mer vi umgås med Jesus. Det där med att visa kärlek är inte alltid superenkelt. Men vi kan träna på det och bli bättre och bättre. I det här bibelordet så får vi en påminnelse om på vilket sätt vi kan visa kärlek. Andens frukter är kärlek, glädje,
frid och tålamod, vänlighet, godhet, trofasthet, mildhet och självbehärskning. Det står i Galaterbrevet 5, vers 22-23. En bra sak är att ofta försöka påminna sig om de här egenskaperna och be att de ska få växa sig ännu starkare i våra liv. Och då kan andra runt omkring oss se att vi följer Jesus. Nu är det dags att kolla vad vår nya insamling ska gå till. Yes! Förra terminen så samlade vi in pengar till höns som vi sedan gav till en skola i Burundi som heter Gekwende. Vårt första mål var att samla in 3000 kronor. Men tillsammans med er där hemma så samlar vi in mycket mer än det. Ungefär 16 000 kronor. Och det räckte till en massa höns. Och en ko faktiskt. Tänk att våra pengar räckte till en ko också. Nu är det en ny insamling och nya tag som gäller. Efter att ha pratat med skolan i Burundi om vad de ser att de behöver så är deras önskan att den här kossan ska få en kompis. Och visst är det klart att hon ska få det. Så vårt mål blir helt enkelt att kunna köpa en ko till och ge bort. En ko kostar ungefär 6 000 kronor. Visst fixar vi detta tillsammans. Swisha din gåva till numret du ser på skärmen och märk swishningen med Smash Ko. Tack för din gåva. Visst klarar vi det här tillsammans. Yes. Nu kör vi. Grymt. Då var det dags att avsluta för oss här idag. Och kom ihåg att du kan få vara en bro till tro för någon annan. Så ha en välsignad vecka så ses vi ju snart igen. Hej då! Hej då! Hej då!